Och hur känns det att vara här för dig? Det känns egentligen minneslöst. Jag fick intrycket av att du hellre skulle vilja vara någon annanstans. Ja. Nej, var då? Alla ska få samma fråga. Alltså, vad är det största problemet för dig just nu då? Ja, men det är ju med Emmas skolgång. Hon går inte till skolan. Hon kommer kanske inte få de här betygen, kanske inte blir godkända. Jag är problemet. Det tycker alla. Jag är 16 år och går inte i skolan. Det är det enda som räknas hos mamma och pappa. Jag ser ju ni blir påverkade. Du direkt, eller hur? Ja. Maria, du direkt. Ni indirekt. För ni anar någonting är det, men vad är det? Vi vet inte. Men det har också lett till att du kanske har stängt till ännu mer. Är det inte så, Robert? Ja, men så är det. Så är det. Mm. Ja. Så det är den bild jag får. Alltså, ni har det fyra öar på något sätt som inte vill vara öar utan vill nå varandra. Det är ju det vi sitter och gör här. Det är det jag kallar familjeterapi. Mm.